väldigt roligt och inspirerande, och just att det är en process och dialog. Så att det här att vi är många som kommer att tala, men huvudpersonerna är alla som är med här. Och alla är med och agerar för att lägga förslag och tycka till, och så kommer vi fram till det. Så det ska bli väldigt spännande att vara med hela dagen. De förväntningarna jag har är väl det att jag hoppas att vi gemensamt ska kunna komma fram till olika funderingar på hur man på bästa sätt kan stödja freden i världen. Och jag tycker att ett sånt här initiativ är väldigt, väldigt bra. Alltså dels har vi från våran sida, Örebro kommuns sida, en vilja att göra det här till en årlig konferens. Det är väl det första. Men sen tänker jag att alltså de summeringar som görs på det här mötet, att man har dem levande hela året och faktiskt jobbar med dem på något sätt. Folk samlas för fred och tror att det kommer att uppmärksamma, att det kommer att ändra någonting i framtiden. Bara en sån här initiativ visar ju att det kommer många komma hem som en sorts, jag höll på att säga, fredsambassadörer, men som med de tankarna, och det sprider sig lite som ringar på vattnet. Så jag tror att det är en väldigt, väldigt bra idé. Ja, det här är ett påverkansverktyg, och det bidrar inte bara till Örebros fred, utan det är ju liksom ringar på vattnet. Så att det är jättehäftigt, det är roligt. I alla situationer så vet man inte slutresultatet. Det kanske sitter någon i publiken idag som kommer att bli en fredsapostel om 20 år. Och då vet vi inte att det var den här dagen som det arbetet påbörjades. Fred är beroende av att det finns demokrati, demokratiska processer, ett starkt, ärligt försök till demokrati. Och demokrati kan inte vara en demokrati om det inte respekteras, att man respekterar mänskliga rättigheterna. Och mänskliga rättigheter är ju stort och ett växande område. Så att det måste vara kontinuerligt att man jobbar med det. Respektera människor och människan i fokus. Och med mänskliga rättigheter så är det ju de olika principerna med att icke-diskriminering. Och att deltagande från alla aktörer, medborgare som invånare. Och det intressanta är att vi fortsätter att lära genom att härma upp i vuxenlivet. Vi härmar andra. Och vet ni vad det innebär? Jo, det innebär att andra härmar oss. Och därför räcker det inte med att snacka. Vi måste också, om vi vill föra ut fredsbudskapet till världen, måste vi agera som föredömen. Om alla reser sig upp ska vi göra en liten övning. Och så ställer ni er så att ni ser mig. Och nu vill jag att alla gör som jag säger. Lyft höger handen i luften. Formar en ring av tummen och pekfingret. Och så för ni ner handen så här och sätter den på hakan. Och så tittar vi på varandra och ställer oss frågan. Vet man inte i Örebro var hakan sitter? Varsågod och se. Att alla skulle göra som jag säger. Ändå gör 80% som jag gör. För vi är biologiskt programmerade att härma. Och därför räcker det inte med att snacka. Vi måste också leva som goda föredömen. Jag skulle säga att den viktigaste faktorn för fred och för ett stabilt samhälle är tillit. Om man kan lita på varandra och på de institutioner som finns i samhället, då skapas en trygghet som leder till utvecklandet av ett välfärdssamhälle. Enligt min uppfattning utgör existensen av en fungerande ombudsmannainstitution en synnerligen viktig pusselbit i byggandet av en fungerande rättsstat. För etablerandet av rule of law, vars existens i sin tur är en grundförutsättning för fred och bibehållande av fred. Ja, för fredsprocessen i ett land. Än en gång tack för att jag fick glädjen. Allt vi gör som Sverige, näringsliv och regering, ska gå åt samma håll för att bekämpa fattigdom. Och i det så ingår respekt för mänskliga rättigheter och demokrati. Satsa på det och se till att det blir än mer verksamt.
Och för att mänskliga rättigheterna och demokratin ska kunna fungera så krävs det också utvecklingsmöjligheter. Och då är det återigen människorna i fokus, att på den plats man är, att man har rätt att delta i och styra över vart utvecklingen är på väg. Det kan vara olika politiska system, eller det kan vara olika organisationer. Det kan vara lokalt i Örebro, det kan vara på olika nivåer i Guatemala. Men deltagandet och möjligheten till deltagandet över utvecklingen, mänskliga rättigheter, demokrati, är nödvändiga byggstenar för freden. Men jag tror alltså man måste väl börja någonstans med att se till att man ger möjlighet till människor att faktiskt jobba, få lön, utbilda sig. Alltså att man börjar med några grundläggande fri- och rättigheter. Så tror jag. Och att det börjar på ett väldigt lokalt plan faktiskt. Och vi lever i ett väldigt tillitsfullt samhälle i Sverige. Medan Kongo skulle jag säga tillhör de länder där tilliten är som lägst. Så om det är någon faktor jag vill lyfta fram, så är det att om man vill bygga fred, om man vill bygga ett hållbart samhälle, ett välmående samhälle med människor som är i harmoni, då är nyckelordet tillit.